Ja, hej! Välkommen till Rickards grogg. Idag ska jag göra en Cosmopolitan. Även kallad Sex and the City-groggen. Eller det var jag kallar den i alla fall. Jag vet inte fan om jag är en Carrie eller Miranda eller... Jag kommer faktiskt inte ihåg vad den... Samantha... Fan, det är nog mer. I alla fall, här har jag en shake, lite is så att den kyls ner. Men jag börjar med att skära upp lite apelsinskal så här, så att det blir lite snyggt i glaset. Det är riktigt, riktigt. Det är inte bara snyggt, det kan också en funktion. Av något slag. Man liksom pressar lite så här, gulla upp skalet ner i glaset så här. Inte ett tjockt glas någonstans. Jo, det har jag. Ja, då tar vi shaken här då. Fyller den med Rana, eller rena som det är på svenska. Rena brännvin. Hur rent kan ett brännvin bli? Sexa, såklart. Ner i shaken. Sen ska vi ha Guangzhou. A.k.a. apelsinlikör. Tar vi en trea faktiskt. Ungefär där. Och sen så ska vi ha lite limejuice. Här inte jag stått och pressat allt med. Det var ju tillräckligt avancerat med apelsinskalet skulle jag säga. Så det kör vi också en trea då. Det är smidigt. Det är jag vet inte, det är säkert godare med riktigt när man har gjort riktigt jävla limejuice. Men... Nej, inte fan vet jag. Jag märker ingen större skillnad. Jag är ingen gourmand egentligen, även om jag har den auran såklart. Fan ska man göra. Sen har vi då såklart lite kronor på verket skulle jag säga. Kranbärsjuice. Och då kör vi faktiskt dubbla 12 cl, eller centiliter som ut på den svenska. Jag hoppas att jag klarar att fylla här. I många ingredienser. Det här är lite mer avancerat än förra veckan där jag gjorde en gimlet. Där det liksom är sockerlag, limejuice och gin. La cucaracha då. Man ska skaka lite. Men den är jävligt kall eftersom jag har haft is i shaken. Det är ju amatörmässigt egentligen att ha is i glaset. Man ska ha is i kejken. Och sen här. Studera. Money shot. Oh yeah. Jag har en sån jävla carry alltså. Ja men skål. Ta med fan. Riktigt gott. Sofistikerad smak. Och sexig. Ha en bra helg. Puss, hej då.